Nu är vi på plats i Bangkok. Här är vi för att medverka på ISHRS. Här är vi för att vi vill hålla oss i framkant på utvecklingen inom hårtransplantationer. Imorgon börjar ISHRS och vi har registrerat oss. Jag tycker i alla fall att vi kan inte missa Long Hair FUI imorgon eftermiddag. Sen tror jag också att vi verkligen vill vara med och titta lite grann på long term results of platinum rich plasma for hair loss. Does it really work over time? Det här är någonting som vi jobbar med dagligen. Implanterare som man kan använda när man gör en hårtransplantation, en FUE med långa hår där man inte behöver raka. Totalt ser precis hur många grafts som har, hur tätheten är, hur tjocka graftsen är, hur många hårstrån det finns i varje graf. So it's a 650 nanometer wavelength red laser diode. They're all laser, 5 milliwatts of power. Den här är alltså för att vi ska hålla alla grafts kalla när vi håller på att plocka ut alla grafts. Så att de håller sig längre utanför kroppen innan vi sätter in dem. Så det är för att öka överlevnaden av grafts. Det här är en tillskott till all näringslösning där vi lägger alla grafts i under operationen. Den tillför ökad cellenergi och gör att cellerna håller sig fräscha längre. Vilket självklart gör att möjligheten till bättre överlevnad blir större. Fullspäckade dagar här på ISHRS. Det har varit otroligt intressant, roligt. Vi har hört läkare, vi har träffat otroligt många företag som har riktigt bra grejer. Lasrar, low-level lasrar, utrustningar, kameror, hårtransplantationsrobotar. Ja, de har ju varit här allihopa och vi har träffat alla och vi har haft otroligt härliga samtal med många.